Den sjunde föreläsningen. Några småsaker innan vi ramlar igång med den. Som inte berör alla, men ett antal. Jag ska ta påminna om att det är förnyad examination då, nu på måndag den 22 och från och med torsdag den 18 oktober 8.00 så är det möjligt att gå in och välja en tid där. Och för att man ska kunna välja en tid där så ska man ha svarat på det andra uppropet, och har ju alla gjort. Och deadline är den 22 oktober, alltså på måndag 7.30. Fram till dess så kan man alltså ta och boka en tid och avboka en tid och byta tid helt enkelt. Men efter 7.30 så går det inte att göra några förändringar annat än att man kontaktar kursledningen då. Och ni som är godkända eller har fått komplettering ifrån det första ordinarie examinationstillfället, ni berörs inte av det här. Utan det är bara ni som inte har godkänd eller komplettering på den första examinationsuppgiften som är berörda av den här förnyade examinationen. Så där, föreläsning 7 här då. Det jag ska börja med faktiskt här idag innan vi ramlar in på de nya sakerna här. Och de nya sakerna, det handlar lite om inkapsling och privata medlemmar och arv. Så kommer vi väl att gemensamt be oss ut på en liten resa ifrån det första objektet som vi skapade till det som vi håller på med nu med Constructor Prototype och Class Syntax. Har tänkt mig. Och sen så i princip de första halvtimmen här kommer vara en repetition helt enkelt. Men det kan väl vara nyttigt att ha ett iterativt beteende när man ska lära sig saker och ting. Va? Men kom och prata lite om getters och setters och lite sådana här grejer, instance of och arv. Prata lite om moduler också, jag har knappt gjort det tidigare egentligen, utan det får väl ramla in lite runt omkring det här. Och det finns ju en HTML-presentation i vanlig ordning. Länkar finns det ju också uppenbarligen. Och kapitel 6, 7 och 10 är det som berörs, lite övergripande i alla fall, beträffande de här olika kapitlen i kurslitteraturen. Och sen så har jag lagt dit en extern resurs för hugade som handlar i mångt och mycket om kommande sätt att uttrycka sig runt omkring JavaScript. Och varför det här kan vara intressant, det får väl föreläsningen på något sätt ge svar på förhoppningsvis. Men det är inte mycket att hålla på, utan vi ramlar väl igång. Med ett blankt ark. Här har jag tänkt att nu närmaste halvtiden ska jag koda fritt. Utifrån något exempel som förhoppningsvis är rätt så enkelt. Även om det kanske är lite fyrkantigt, för vi ska ta och jobba i form av en rektangel har jag tänkt mig. Som har ju en längd och en bredd, va? Och det som kan vara intressant att få veta runt omkring den här nu då, det är väl om vilken area den har. Vilken omkrets den har. Också, va? Det är de sakerna som kan vara intressant, säger vi. Och arean, det är väl inte så himla svårt kanske, va? Utan det är ju längden gånger bredden, och sen så har vi väl längden plus bredden gånger 2 beträffande omkretsen, va? Ni har ju nästan motsvarande saker i någon av övningsuppgifterna, bara att där håller vi på med cirklar och ellipser istället. Men okej, vi tar en rektangel här, för det är ännu enklare matematik bakom. Och det som ska fokusera här på, det är alltså i slutändan målet med det här, ska vi gå från ett objekt som bara innehöll egenskaper till någon form av
egendefinierad typ alltså, i form kanske i form både av, beroende på hur mycket tid jag sprutar iväg här, både i form av constructor prototype och i form av class syntax. Vi får se lite vad vi hinner med. Men det är det som är målet med det här, va? Och vi ska börja med där vi kröp till ska vi springa i full fart, va? Så är tanken i alla fall. Men ni har problemet förhoppningsvis klart för er. Så hur ska jag då skriva kod för att efterlikna det här som jag har skissat upp lite som hastigast, även om det kanske är svårt att läsa det blåa. Så ska vi väl se då. Här ska vi bara ta bara skriva vårt objekt rakt upp och ner från scratch så att säga. Och sen ska jag ta och lyfta ut den här koden så småningom vad det lider till en helt separat egen fil som jag ska plocka in här. Så jag ska inte skriva allting i app.js. Men vi börjar ju med vad det var för någonstans vi började. Nämligen med ett objekt, och ett objekt skapar vi med hjälp av klammerparenteser. Och det här objektet kan vi fylla med egenskaper, och i det här fallet så var det väl längden som var intressant. Och längden också får den väl bli 6 längdenheter, och bredden får väl bli 7 längdenheter. Sådär. Här har vi ett objekt som innehåller 2 stycken egenskaper, namn, värdepar. Namnet längd är kopplat till värdet 6. Och är det som så nu att jag vill ha beräkna arean väl då, så kan jag väl göra det och skriva ut den också. Då kunde man ju till exempel skriva på det här viset att vi tog, om jag nu skriver det här i form av en stringlitteral kanske, area, colon. Och sen ska jag ha ett JavaScript-uttryck, dollar och så klammerparenteser, och här är det då rectangle.length gånger rectangle.width. Inte så konstigt kanske, jag använder den här punktnotationen för att komma åt de olika egenskaperna som finns för objektet. Va? Och är det som så att jag råkar skriva fel här? Det här brukar sitta i ryggmärgen på mig, att jag skriver längd på det här viset. Okej, då säger ju inte JavaScript ifrån egentligen, utan det enda som den gör här nu är liksom att jag får tillbaka undefined för den här egenskapen. Så det gäller att man skriver rätt här, va? Men kör jag det här så borde det rimligtvis bli vad annars än. Kom loss då. Ingenting. So far so good. Men nästa steg vi tog ju här liksom, det var ju att okej, ett objekt kan ju innehålla så mycket mer än bara, ska säga, rena namn-värdepar i form av vår data som beskriver ett objekt på något sätt. Vi behöver inte bara stoppa in egenskaper på det här, utan vi kunde ta också så här, lägga in funktioner i våra objekt också. Då kallar vi dem metoder. Så det var ju nästa steg som vi tog, va? Så vi kan ta och komplettera den här ytterligare det här objektet. Och kallar vi den då getArea. Och det skulle vara en funktion som inte har några parametrar. Vi kan alltså inte skicka med några argument. Och det den gör det är att den returnerar det här objektets längd gånger det här objektets bredd. Då kunde jag ju förenkla det, för nu kan ju det här objektet så mycket mer än att bara vara en container för data. Nu kan ju objektet göra saker dessutom också, va?
det har vissa operationer eller metoder. Va? Så get area i det här fallet är ju en metod. Så nu kan jag ju fråga det här objektet. Vilken area har du då? Eftersom det är ett metodanrop så måste jag ha tomma parenteser efteråt. För att jag ska få tillbaka det metoden returnerar via sin return-sats som finns på rad 7. Och nu när jag kör det här på nytt igen då, så borde jag fortfarande få arean är 42, vilket jag också får, va? Och det här är ju inte på något sätt hårdkodat, utan jag kan ju gå in och, nu ändrar jag rakt in i debuggen här. Går jag in och ändrar på objektet, så om jag nu tittar på det här objektet i, när jag håller på och leker i debuggen. Okej, okay. Jag ska kanske ha en debug-session igång ordentligt. Rectangle.width kan jag ju sätta till 10 där istället. Och då kan jag ju fråga den här rectangle.getArea. Måste vara rätt till också. Vad jag får för utifrån resultat då. Jag menar längden är 6 och bredden är 10 nu, så ja, arean är 60, va. Så jag menar, det funkar ju uppenbarligen det här, va. Nu utnyttjar jag kanske debuggen på ett lite annorlunda sätt än jag visade tidigare, men det får ni på köpet då. För här kan jag alltså sätta en brytpunkt, sen kan jag börja labba med de här objekten så långt som de instanserar och skapar och se vad händer om jag gör så här och om jag gör de här förändringarna. Det kan vara lite småtrevligt sätt att undersöka hur applikationen fungerar, så att det verkligen att den funkar på det viset som jag vill göra. Man kan ju också köra watch på det där, men här har du liksom, man kan skriva långa JavaScript-uttryck här utan att det blir några bekymmer egentligen. Men så långt jobbar vi med det här, va? Hur som helst. Och vi var väl nöjda och glada på det viset. Sen så kom vi på att, just det, vi ska ha 2 stycken rektanglar. Okej, då var man ju tvungen då. Att skapa ett helt nytt objekt som ser exakt likadana ut då, förutom kanske att det skilde sig beträffande egenskapernas värden. Men i övrigt så är ju det objektet som Rectangle och det som Rectangle 2 refererar till i princip exakt de samma innehållsmässigt. Det är 2 helt olika objekt. De innehåller väldigt lika saker, sånär som på egenskapernas värden. Så det objektet som Rectangle refererar till innehåller ju 2 stycken egenskaper samt en metod. Och det objektet som Rectangle 2 refererar till innehåller 2 stycken egenskaper och med den här metoden som heter getArea. Och det här är ju bekymmersamt, så att jag, om jag nu är i behov av 10 objekt, då måste jag liksom ha Rectangle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 och så vidare, va? Har jag behov av 1000, okej, då måste jag ha 1000 då. Så här, men det här, det funkar inte så bra att göra på det här sättet, utan vi måste ha ett annat sätt också. Så det är ett problem med det här sättet att skapa objekt som innehåller egenskaper och metoder. Bara ur den aspekten, alltså när vi har behov av flera objekt. Det finns en annan aspekt på det också. När jag ritade upp här, skissade lite på vad det var som den här applikationen skulle kunna göra, så var det 2 stycken värden, va? Bredden och längden, och sen så skulle vi kunna ta reda på arean, och vi skulle kunna ta reda på dessutom omkretsen. Omkretsen har jag råkat glömma här, va? Då ska jag nog stoppa in den här grejen för omkretsen här nu då. Ja. Då måste jag ju såklart komplettera.
mitt objekt. Eller förlåt mig, mina objekt. Ja, just det, det var ju flera objekt som vi hade här. Så hade jag haft 10 000 objekt här då, som man hade skrivit på det här viset. Det är inte så smart att göra det, men har man liksom tid över kan man göra på det här viset. Alltså, då måste jag gå in på 10 000 ställen och klistra in den här get circumference. Va? Ohållbart. Och det är därför som vi ramlar in på de här olika designmönstren som vi pratar om här. Nämligen det som kallas factory, sen kommer vi till constructor och sen kommer vi till constructor prototype och sen så vidare till class syntax som bara var syntaktiskt socker. Nu ska inte jag stå här och köra den här just i factory designmönstret utan vi hoppar direkt på constructor tänkte jag mig. För då har jag tanken är att jag ska ha en konstruktorfunktion som ska göra saker och ting här då. Nämligen ett sätt för mig att på ett ställe lägga koden som på något vis skapar vårt objekt. Va? Men nu vill jag inte skriva allting här i min app.js. Nu är det dags definitivt att börja lägga mina egna typer jag skapar i en egen fil som jag också tar och lägger i en egen underkatalog här och sen så har jag liksom bara app.js som använder sig av de här egna typerna som jag skapar. Så det som jag börjar med här nu då är att jag skapar en ny katalog, source får den väl heta då, för så heter den i alla andra ställen i den här kursen. Och jag ska ta och lägga dit en ny fil här också. Och eftersom den här ska avbilda en rektangel är ju tanken när konstruktorfunktionen ska jobba med. Konstruktorfunktionen kommer att heta rectangle och den kommer att ha ett stort R också, namnet på konstruktorfunktionen. Därför så döper jag filen till exakt samma sak. Va? Så, rectangle med stort R och sen så är det väl JavaScript vi håller på med. Och eftersom vi håller på i Node och inte i någon modern webbläsare så är jag tvungen att skriva use strict där. Så nöjer vi oss med det. Ni måste skriva det. Annars så funkar det inte på ett bra sätt. Sen så kommer Johan att berätta mer om det här i nästa kurs då. I alla fall om man då läser kursen klientsidebaserad webbprogrammering. Men vi bara säger så här. Skriv use strict där så blir det jättebra. Och det som vi ska ta och göra här nu då, det är ju att jag ska ta och skapa min egen typ. Jag menar precis som när ni kastade ett undantag så skrev ni ju i första examinationsuppgiften new type error eller new error eller vad det nu var för någonting. Men ni skrev new i alla fall för att skapa och instansiera ett nytt objekt. Okej, jag vill skriva egna typer som error och type error. Och då använder jag mig just av det här sättet med en konstruktorfunktion då för att skapa det där. Och hur skriver man det då? Ja, det är inte så konstigt. Det är som vilken funktion som helst. Som då får heta rectangle. Jag ska inte skicka med något data till den. Och sen så ska den ju innehålla någonting. Vad den ska innehålla det får vi väl se då. Men för att den här ska kunna användas utanför den här modulen, utanför filen rectangle.js, så måste jag exportera den här. Och det här sättet som man exporterar ifrån en fil som jag kommer att göra här från rectangle.js och sen så ska vi app.js importera den här filen också. Då använder vi oss det sättet som man gör det här i Node och då använder man sig av tappar jag bort vad det heter. CommonJS heter det så, den standarden. För att göra det här i alla fall. När vi jobbar i webbläsare, då jobbar vi på ett annat sätt. Exports, och vad ska vi exportera? Jo, jag ska inte bara exportera en funktion här eller två eller tre, utan jag ska exportera hela den här typen som jag skapat. Och det gör jag på det här viset. I och med att jag gör det på det här sättet så kan jag då i app.js då
använda mig av min rektangel egentligen. Så då har jag inte längre behov av det som står här på samma sätt som tidigare. Men däremot så ska jag ta och importera min fil. Då skriver man då namnet på typen, som i det här fallet är rectangle. Jag skulle kunna döpa den till Kalle, Olle, Pelle eller vad som helst. Lisa också, går jättebra. Men det är ju smart att välja samma namn som exporteras ut så att man fattar vad det här handlar om, va? Så rectangle där med stort R ska jag då knyta till det som jag kommer att hämta då med hjälp av require. Och skriver jag bara någonting rakt upp och ner här, då tittar den efter det här i Node Module, så den globala stället där man kan ha sina moduler också. Men det är inte det som jag är intresserad av, utan jag är intresserad av det som finns i min katalog som heter Source. Så då måste jag ta och skriva en punkt som är kort för den aktuella katalogen som man befinner sig i, va? Skriver man två punkter så betyder en katalog upp till förälderkatalogen. Men en punkt betyder den aktuella katalogen. Och sen så slash då, så är det source som jag är intresserad av. Och det här tror jag är ett tillägg som jag har installerat som gör att jag får upp sökvägar att välja på här. Så att jag får upp den här source så jag bara kan välja den. Jag tror inte det är som en naturlig del av Visual Studio Code. Och sen så ska jag ha rectangle också. Så där. Nu har jag hämtat in rectangle ifrån rectangle.js. Som än så länge inte innehåller speciellt mycket, va? Men nu har jag förberett det här i alla fall. Så vad är det för någonting som vi ska ta och stoppa in i den här då? Jo, det var ju det här med längden och bredden, va? Så vi ska stoppa in några medlemmar här. This.length. Ja, just det, var det där, va? Length tilldelas 0. This.width tilldelas 0. Och skulle jag inte liksom tilldela de här något värde här nu då får de ju värdet undefined. Eller så behöver jag inte bry mig om överhuvudtaget att skapa dem. Men det blir lite tydligare så här när man läser en konstruktorfunktion vad det är för någon typ av objekt och vad den innehåller i alla fall. Så det kan vara bra att ge dem ett standardvärde. Och sen så var det ju det här med vi skulle hämta någon aria, va? Och det där är ju lika med en function som returnerar this.length gånger this.width. That's it. Där har vi en konstruktorfunktion som innehåller två stycken egenskaper. Length och width, och sen så innehåller den dessutom en metod getArea som använder sig av de här två egenskaperna. När den tar och beräknar arean då. Så, okej. Okay. Då ska jag väl använda mig av det här. Då skriver jag koden som använder sig av rectangle här nu då i app.js. Och den kommer jag åt då, tack vare att jag på rad 3 har skrivit som jag har gjort där. Så att jag gör require på den här rectangle.js. Jag behöver inte skriva någon filändelse här, utan det räcker med att jag bara skriver namnet rectangle. Jag behöver inte skriva så .source och så rectangle.js, utan det går alldeles utmärkt att bara skriva rectangle allra sist där, va? Den letar, require letar alltid i första hand efter filer som har filändelsen JS. Ska vi börja använda den här så rectangle är lika med, och då ska jag instansiera ett nytt objekt och då får jag använda mig av new här nu då. Och sen så ska jag då spesa den konstruktorfunktionen som jag har skapat här. Och funktion är ju ett funktionsanrop, så därför slänger jag på även
parenteser här för att det här ska fungera. Nu har jag skapat ett objekt av en specifik typ och den här typen är rectangle. Och det här är lika med vilken typ som helst av de som är inbyggda alla redan i eller jag menar av de som finns i JavaScript alla redan. Så vi kan alltså ta och utöka allting som finns i JavaScript med våra egna typer, våra egna metoder och våra egna egenskaper här. Och när jag väl gjort det där så kan jag ju komma åt de olika egenskaperna. Length som vi sätter till 7. Som vi tilldelar värdet 6 och sen så borde det gå alldeles utmärkt att fråga det här objektet, vad har du för någon aria egentligen? Nu börjar jag inte om att skriva aria framför det. Nu ska vi se. Mycket riktigt kommer ut 42 fortfarande. Jag byter ut den där mot 10. Så borde det väl bli som så att det kommer ut 60 istället, va? Och det gör det ju. Och det som är det lite småtrevliga här nu då, det är ju det att okej, vad är det för någonting jag behöver göra nu då för att skapa en till rektangel då? Ja. Jag behöver bara anropa new och sen så peka ut vilken konstruktorfunktion det är som ska anropas så får jag ytterligare ett objekt av typen rectangle. Och sen kommer rectangle 2 att referera till det här objektet. Va? Och när jag kör den här koden så borde det rimligtvis komma ut så som det ser ut nu då 42 och 21. Va? 7 gånger 60 är 42 och 3 gånger 7 är 21. Så det var constructor då, men det finns ju ett problem med den här koden då. Egentligen. Jag har två objekt här nu då. Rectangle refererar till det ena. Och rectangle 2 refererar till det andra objektet. Vad innehåller de här objekten då? Jo, om jag bara skriver värdena här så innehåller de där 7 och 6 och 3 och 7. Va? Men förutom det här så innehåller de ju koden också. Så den innehåller ju... koden för get area. Sen har jag råkat glömma en funktion eller en metod igen, get circumference, va? Så jag menar, okej, det här är väl knappast ett problem om man har två objekt att det fungerar på det här viset. Men okej, då har vi 10 000, har vi 1 miljon objekt, då börjar det här bli ett problem, nämligen att det börjar käka minna och det grövsta så fort som vi skapar en rektangel. Nu är det ju bara en metod som vi har här, men ponera här nu att rektangeln hade 10 metoder. Då hade det varit dubbel uppsättning här av alla metoderna. Det hade varit 10 000, okej, det hade varit 10 000 gånger antalet metoder som den här konstruktorn funktionen innehåller. Inte så bra. Utan istället så vill man ju behålla det som är unikt. Det vill säga egenskaperna, det vill man ju behålla, fortsätta behålla i våra objekt. Men det man vill göra, det är att vi tar arian och så flyttar vi ut den där till ett separat objekt i princip. Och sen så har vi funktionen eller metoden där istället.
Och det var det vad som vi gjorde då när vi gick ifrån constructor design mönstret till constructor prototype design mönstret. För den där lilla gröna cirkeln där, det får symbolisera det här prototype objektet. Vi ska se hur det där blir när vi kodar upp det. Så då går vi in på rectangle. Och sen så ska vi ta och slänga in lite information här nu då, eller kod som gör att jag ska lägga funktionen getArea och för all del även funktionen getCircumference i prototypen istället för att jag lägger det inuti konstruktorfunktionen. Och rectangle skriver jag först och främst, sen så prototype dot och sen så namnet på funktionen som är ju getArea. Som då är såklart är lika med det som vi hade här sedan tidigare. Så det stryker vi. Och det som återstår här nu då, rectangle, det är det endast våra egenskaper nu då. Och på det här viset då, i och med att jag väljer här att lägga getArea på prototypen istället, så kommer det innebära att det kommer bara finnas en enda plats i minnet där metoden finns, getArea. Oavsett hur många objekt som vi skapar. Skapar jag 10 000 objekt så kommer alla 10 000 objekten att använda sig av en och samma metod som heter getArea. Det är det som jag får alltså tack vare att jag använder den här constructor prototype design-mönstret. Sen skulle vi också komplettera det här ju med ytterligare en metod. Nämligen arean, eller omkretsen, förlåt mig, var det. Så. Färdigt så långt, va? Nu är vi alltså framme vid constructor prototype design-mönstret. Det är det här som vi ser framför oss nu. Sen kan man ju alltid fixa till det här lite mer egentligen. Och det som man kan tänkas vilja fixa till lite mer, det är ju, det ser ju lite fånigt ut det här. Att vi skapar ett objekt, sen så ger vi då längden och bredden till det här objektet. Två satser som följer efter att vi har skapat objektet. Det skulle vara trevligt för att vi kunde skapa och initiera objektet vid en och samma tillfälle. Och det som jag är ute lite efter då, det är ju att vi ska kunna ta och skriva på det här viset. Jag skickar med värdet 7 och 6, där 7:an symboliserar längden och 6:an symboliserar då bredden. Och så vill jag ta emot det i min konstruktorfunktion. Och det kan jag göra. Men då behöver jag inte längre, om jag fixar till det, att jag kan göra. För det är inte bara att skriva så här, där man använder sig av objektet. Jag måste ju fixa och trixa, jag får säga lite grann i alla fall, i min konstruktorfunktion också. Men på det här viset, på rad 5, då kan jag alltså både skapa och initiera mitt objekt till en specifik status. Nämligen en rektangel som har längden 7 och bredden 6. I samband med att jag skapar objektet. Men då behöver jag ju kunna ta emot det här. Då måste jag ju ha mina parametrar här som tar emot det här. Och parametrarna, de måste jag överföra till det här objekten som jag håller på att skapa. Så parametrarnas värde måste jag överföra till det här objektets egenskaper, längd och bredd. Fix och färdigt. Okej, vad är det för andra krav man kan ställa på det här? Ja, men det kanske inte är alltid som jag vill skapa och skicka med de här värdena, utan jag kanske vill att det ska vara möjligt att instansiera ett objekt på det här viset. Utan att skicka med några argument. Och det vet ni ju att det går alldeles utmärkt i JavaScript att anropa en funktion eller metod. Eller en konstruktorfunktion i det här fallet. Och inte skicka med
lika många argument som det finns parametrar. Det är ju fullt tillåtet i JavaScript att göra det. Problemet är ju bara i det här fallet, om jag nu gör det så som koden ser ut nu, vad händer då? Ja, så skriver jag ingenting där, då kommer ju längd och bredd här att få vilka värden då? Undefined, ja. Och undefined gånger undefined, liksom, eller undefined plus undefined, det blir ju inte så bra egentligen. Och vi ska förvänta oss att det ska vara numeriska värden här också, va? Eller värden som är av typen number. Men då kan man ju ta och ge de här startvärde, liksom, eller standardvärde, eller default value på engelska. Så då kan jag skriva rakt upp och ner i min funktion här och parameterlistan, så kan jag initiera de här till startvärden. Det här kommer alltså att innebära att i det här fallet som vi skriver så som jag gör på rad 10.js, så kommer längden och bredden få värdet 0. Inte undefined längre, utan värdet 0. Och 0 gånger 0 och 0 plus 0, det är väl schyssta värden, va? Och det är ungefär så här långt som jag har drivit det hittills faktiskt, i alla fall under föreläsningarna. Sen kan man uttrycka det här med class syntax också. Ska vi ta och kitta tiden rinner iväg. Ja. Vi gör så i alla fall. Rectangle2.js får den väl heta då. Nu ska vi uttrycka exakt samma sak här. Göra precis samma sak fast med ett helt annat sätt att uttrycka sig på. Men i slutändan så kommer det bli faktiskt exakt samma typ av JavaScript-kod som exekveras. Utan det här är bara det som hartarna av klass-syntaxen kallar syntaktiskt socker. Mer eller mindre. Use strict. Jag kanske spetsar till lite, men. Class syntax i alla fall, rectangle och module.exports rectangle. Så när det gäller export av modulerna här så spelar det ingen som helst roll om jag använder constructor prototype eller om jag använder class syntax. Det är same, slightly different. Så där, motsvarighet till konstruktorfunktionen, det är constructor. Tack. Constructor, och likadant här så kan vi skicka med värden som vi kan ta hand om också. Den måste heta constructor, den här metoden. Och det får bara finnas en metod som heter det. Så där. Och de här funktionerna eller metoderna som vi ska hänga i vår prototyp. Ja, det gör de automatiskt.
Varför har jag tappat bort hur man skriver det här? Nej, det har jag inte. Har vi rektangeln uttryckt till vänster här då med Constructor Prototype, och vi har rektangelklassen, eller har vi uttryckt den på ett annat, med en annan syntax, med class-syntaxen. Är det någon skillnad på de här? Ja, det är en jäkla skillnad när man skriver det, kan jag tycka. Men det beror på lite vad man har från ryggsäck. Jag kommer ifrån C++, Java, C-sharp, och därför så tycker jag att det ser trevligare ut med det som finns till höger i det här fallet. Det är ett sätt att läsa kod som är vant för mig. Det spelar ingen roll vilket sätt man skriver koden på. Den kommer exekveras precis på samma sätt oavsett. Ni ska använda er av båda examinationsuppgiften. För ni ska ha minst en typ som använder er av Constructor Prototype, och ni ska ha minst en typ som använder er av class syntax. Hur ni gör med övrig kod bryr jag mig inte om, eller bryr oss inte om, men ni ska höra två typer som använder sig av respektive sätt att skapa en egen definierad typ på. Och det som jag har inledningsvis här, de första 5-11 bilderna, höll jag på att säga, eller slidesen som jag har här, det är lite som beskriver exakt det som jag stod livekodar här, där vi gick från ett objekt med egenskaper till ett objekt med metoder, så gick vi vidare till en konstruktorfunktion som vi skrev i en egen modul, en egen helt separat fil, va? Och sen från det så tog vi steget vidare till att vi gick och kan använda oss av en prototyp istället, alltså Constructor Prototype. För att avsluta med den alternativa då, klass-syntaxen. Och det som vi ska titta lite närmare på här nu då efter pausen här. Det är en superviktig bild som är något förenklad, men den är superviktig för att man ska ha förståelse för vad det är för någonting som händer och sker. Så efter pausen ska vi ta och diskutera den här bilden. Sen så kommer vi komma att ramla in på det som man kallar inkapsling också. Och inkapsling, det handlar om det som man är vana från andra programspråk, som privata medlemmar till exempel. Hur gör vi sånt egentligen i JavaScript? Vad är rekommenderat? Vilka krav har vi i den här kursen på det här? Så kommer vi även titta på att återanvändning av kod, det vill säga det som man benämner arv. Så har jag redan skrivit en massa kod, varför upprepa den koden på nytt igen? Det är bättre för att jag kan återanvända dem. Och då kommer vi in på någonting som heter arv också. Men det tar vi efter pausen, så nu tar vi en kvarts paus. Tänkte vi skulle ta och börja med den här, som jag sa, ganska viktiga bilden. Egentligen hur saker och ting hänger ihop när vi jobbar med objekt. Och objekt som vi instanserat med new då via en konstruktorfunktion eller via en klass definierat med klass-syntaxen då. Men oavsett vilket sätt som vi gör det här på, så blir det som ni ser egentligen då starkt förenklat. Till höger här då med de här olika symbolerna eller kvadraterna för objekt, prototyp och konstruktorfunktioner här då. Så om man tittar lite vad vi har här nu då, så till vänster här så har vi ju själva vår konstruktorfunktion rectangle med ihophörande prototyp. Och hur funkar det här egentligen då? Ja, alltså det som händer här i och med att vi har en konstruktorfunktion, det är att vi har våra
egenskaper. Och sen så hänger ju getArray i det här fallet på ett prototypobjekt då, och det här objektet skapas på automatik. Det är ingenting vi behöver göra något speciellt för att det ska skapas. Och här så hittar vi då getArray som vi återfinner här, va? Det verkar vara rimligt. Det står rectangle.prototype.getArray då. Då hittar vi i rectangle.prototype hittar vi getArray. Och den här prototypobjektet den innehåller ju lite annan information. Bland annat så finns det en egenskap där som heter constructor som refererar tillbaka till konstruktorfunktionen. Och konstruktorfunktionen i sin tur har en egenskap då, prototype, som refererar till prototypobjektet. Så då, de här är ihop, sitter ihop. Sen när man instansierar ett objekt som vi gör här. Rectangle 1 och Rectangle 2 här nu då, hur så att säga, håller de koll på det här då? För jag menar, som vi sa, vitsen med att ha den här constructor prototype designmönstret, det är att objekten i sig ska dela på metoder som finns, va? Då måste ju varje objekt ha en referens till det objektet som innehåller koden som alla objekt ska dela på, och det görs via en egenskap som heter __proto__. Så, någon har hört talas om det, nu ska ni glömma den. För det där ska man aldrig skriva kod som man använder sig av, utan det är bara liksom som nu när vi ska ta förklara hur, vad det är för någonting som händer och sker någorlunda under huven. Men varje objekt här och innehåller alltså en referens till prototypen. Och prototypen innehåller ju metoden. Fattar man det här, då har man fattat rätt mycket vad det är för någonting som händer under huven i JavaScript, och man får lättare att förstå saker och ting som vi kommer till, som till exempel arv. Och lite andra detaljer också för den delen. Men vi behöver alltså inte göra någonting speciellt. Alltså, det räcker ju att göra precis det som vi har gjort när vi har skrivit vår konstruktorfunktion här med constructor prototype design mönstret. Då får vi det här. Vi får det här om vi använder klar syntax. Klar syntax ger inte oss några andra saker än vad som redan finns i JavaScript. Alltså, utan det är det här som händer och sker. Schematiskt lite uppritat då. Då ska vi väl se då. Vi gör nog så här förresten. Så där kan vi se. Koden som jag ska exekvera och sen så beskrivningen av det, va? Och tanken är väl att jag ska göra som så att du plockar in rectangle och den är gjord med constructor prototype. I det här fallet, och sen så skapas en ny rektangel, så har jag en brytpunkt där, så ska vi se lite vad de här olika pilarna går till. Om det stämmer det som jag har ritat upp här. Så. Fel. Då vill jag ha fram min debug-konsol, och vi gör väl så där. Rectangle. Vi har en rectangle-objekt. Den har längden och bredden 7 och 6. Ja, det stämmer väl inte riktigt där. Det var tydligen 6 och 7 där. Ja. Men så långt stämmer det, va? Jag undrar den där underscore proto, vad den har för något värde då? Ja.
Nu ser vi att det här proto den refererar till ett objekt som innehåller get area och get circumference. Okej, jag har inte med den i skissen här, va? Och sen så constructor. Så de tre metoderna finns där, eller egenskaperna finns där. Ja, det är metoder faktiskt. Men då hittar vi constructor där och vi hittar ju constructor här, va? Och vi hittar ju get area där och vi hittar get area här. Och de ligger på det objektet som underscore proto underscore refererar till. Så det som vi ser här, det är det som vi har här, va? Sån här på den där, för den har jag inte med i skissen där, va? Så det är väl rätt så sant det som vi har tittat på hittills då. Om jag nu tittar då på rectangle.proto. Fel. Prototype där då. Så kan jag kika på det så här. Och då har vi ju vår constructor och då ser vi det är ju en funktion som är rectangle och vi har defaultvärdena där length och width. Alltså det är ju faktiskt den funktionen, constructor-funktionen som constructor refererar till. Och den, nu börjar det bli knöligt och bråkigt och stökigt här, så nu ska vi inte gå djupare ner den här. Men den här liksom, ja, vi till slut hamnar vid objekt. Hur som helst, som är roten till det goda, allting gott, höll jag på att säga, den innehåller massa saker, det är liksom basklassen för allting, om man uttrycker sig så. Men så där ser det ut och det är därför som det räcker med en uppsättning av en metod när vi håller oss till constructor prototype designmönstret. För allting hamnar nämligen i prototypen när jag skriver dot prototype och ingen annanstans. Och kommer man från ett annat språk som C++, Java, C#, så ser det jätteannorlunda ut det här. Så det här, så är man objektorienterad skolad sedan tidigare, så är det här någonting helt annorlunda. Man pratar liksom om prototypbaserat arv och annat. Okej. Det var lite hur det hängde ihop egentligen med att vi bara behövde en enda uppsättning av koden som utgör en metod och då knyter den till en prototyp så att alla objekten kan dela på det där. Men så, det finns lite andra aspekter runt omkring det här med att när vi börjar använda oss av egna typer och vi ska kapsla in data på det ena eller andra sättet. Återigen så är det här, kan det här vara en källa till lite bryderier om man kommer från ett annat språk där man är van vid någonting som kallas privata medlemmar. För hittills när vi har diskuterat sådana här saker så är våra objekt vidöppna. Vi kan göra precis vad som helst med dem i princip. För allting är publikt. Som till exempel om vi tittar på den här tärningen då. Så om vi nu tittar på i konstruktorfunktionen där die så ser vi att det står this.faceValue bara rakt upp och ner, så där det innebär att faceValue har inget värde nu initialt så fort som jag instanserar ett objekt av typen die. Utan den kommer att ha värdet undefined. Jag har inte behövt skriva this.faceValue här överhuvudtaget. För så fort som jag använder mig av den så kommer den ju att skapas för objektet. Men förutom själva egenskapen här nu då, så finns det även en funktion då, eller en metod som hänger på prototypen och den heter roll, för att där vi kastar tärningen då. Då tilldelar vi då resultatet här, ett slumpat värde mellan 1 och 6, alltså i det slutna intervallet. Som tilldelas då face value. Men
nackdel med det här sättet att göra saker och ting på då. Vad är det då? Jo, vi kan ge face value precis vilket värde som helst. Alltså den här tärningen, den är ju meningen att den ska symbolisera en sexsidig tärning och ingenting annat. Men om jag instansierar ett objekt, eller två av den här, och sen så kan jag då tilldela face value värdet 42 till exempel. Det är helt okej. Okay. Det går jättebra. Då har vi en 42-sidig tärning istället. Än värre är väl kanske att vi kan ta och tilldela någonting annat än ett tal, va? Eller ett heltal, utan en textsträng då, Kilroy was here. Där kanske finns sådana tärningar, jag vet inte, jag har inte sprungit på det. Men problemet är att vi skulle vilja skydda på något sätt face value. Alltså skicka en signal till att använd inte den här egenskapen utanför konstruktorfunktionen i princip. Eller prototypfunktionerna. Eftersom ja, det ska vara privat det här datat. Vi ska inte kunna manipulera med det här på något sätt. Va? Och en lösning på detta då. Det är att man kapslar in egenskapen helt enkelt. Så att man kan dölja den och kanske till och med gå så långt som att man skyddar den också. På det ena eller andra sättet. Och då finns det två olika sätt att göra det här på. I JavaScript. Och det är det som man kallar semiprivat och det man kallar privat. Och det som ni ska använda er av i den här kursen, det är det enklare av de här två olika sätten. Och det är det som benämns semiprivat. Ni får göra saker och ting privata. Men då behöver ni skriva typ en kilometerkod för att göra det där och det tycker jag är onödigt. Eftersom det där är föremål för förändring som vi kommer alldeles strax att titta lite närmare på. Utan semiprivat, det är det som gäller. Och sen får vi väl titta på vad innebär det här nu överhuvudtaget. Så, privata medlemmar kallas då egenskaper och metoder som inte kan kommas åt utanför konstruktorfunktionen. Det innebär helt enkelt att jag kan inte skriva en referensvariabel dot och sen så anropa egenskapen eller metoden. Den är helt instängd. Så här har vi ett litet exempel som vi kan titta på. Function foo här. Där vi har ett litet axplock på lite olika sätt och att skriva och deklarera olika egenskaper egentligen. Parametrar också finns det med på törn här också och någon metod här. Är de här betraktas som publika eller privata? Ni som kommer från kanske en objektorienterad bakgrund undrar ju här då kanske, aha, nu pratar man om private och public här, protected då. Ja, det finns inte JavaScript så det slipper ni höra mig stå här och idissla om mer än så i alla fall. Utan antingen är det publikt eller så är det privat. Om vi då börjar med att titta på param här så kommer den här parametrens räckvidd, dess scope, är ju bara inuti den här funktionen. Betraktas den som privat. Kommer inte åt den här utanför funktionen. Ett rätt så avslöjande namn på den här egenskapen, this.osopublic. Alltså allting som jag ger den här värdet blir publikt utanför. Så jag menar, instansiera ett objekt nu av typen foo och sen så har jag ett referens till det objektet så kan jag skriva då referensen till objektet .osopublic och få reda på vad osopublic har för något värde. Jag kan också förändra dess värde dessutom. Det är alltså motsvarigheten till face value på tidigare bild, va? Den är helt öppen. Kan ge dem vilket värde som helst. Sen har vi då egenskapen som heter not so private. Men den inleds här med ett understreck. Och det här är ett mycket, mycket vanligt sätt i JavaScript att meddela användaren av ett objekt, användaren av en typ, att det här egenskapen som du jobbar med, medlemmen som du jobbar med, är semiprivat. Det finns alltså ingenting i språket egentligen som förhindrar användningen av not so private, annat än att när man sitter och kodar och man springer på en egenskap som inleds med ett understreck, oh, jajabaja, den ska jag inte röra.
på något sätt egentligen. Och det är det här som kallas semiprivat. Och semiprivat innebär alltså i JavaScript i det här fallet att vi följer en namngivningsstandard, mer eller mindre standard. Det är mer eller mindre som kutym då, liksom. Det är ett sätt att namnge egenskaper som innebär att rör inte det här via instanser, alltså via referenser till objekt. Utan underscore not so private, den används bara inom själva typen i sig, va? Dess metoder, dess konstruktorfunktion. Tittar vi på secret i det här fallet här nu då, så är den ju allra högst privat, eftersom let här har ju ett scope som är inom blocket, och i det här fallet så är inom blocket det konstruktorfunktionen i sig, men den är inte åtkomlig utanför, utifrån på något sätt, alltså den är att betrakta som privat. Och det är ju inte bara egenskaper som kan vara publika eller privata, utan det är ju även metoder. Så get the meaning of life, det är väl någonting som de flesta vill ha reda på vad det är för någonting, så det är väl bäst att man håller det privat då, man har knäckt det där. Och då kan man då göra genom att skriva const framför istället för this dot. Då skriver jag this dot, då blir metoden publik. Skriver jag bara const framför så blir den privat och jag kan bara använda den inuti min konstruktorfunktion. Om vi nu tittar då på det här, om vi nu instansierar ett objekt som vi gör här då, och sen så har vi då att foo ska referera till det här objektet. Vi skickar med värdet 21 också dessutom när vi instansierar det här objektet. Det innebär ju att param här uppe får värdet 21. Och also public, det kommer ju också få värdet 21 eftersom param tilldelas det värdet. Och likadant med not so private kommer också få värdet 21 eftersom det tilldelas parametrens värde. Secret kommer fortfarande ha värdet 42, och sen kommer vi ha en metod där som är privat. Vad händer då om jag försöker komma åt den här also public och skriva ut dess värde? Ja. Då skriver den ju mycket riktigt ut 21, för den är ju alltså skapar den här med this dot also public, och så tilldelar den det värdet som param har här, 21. Så det kommer ut 21. Om vi då tittar på not so private här nu då, med underscore, och det här, så här ska man alltså inte göra det, eftersom det egenskapen inleds med ett understreck. Då ska man inte använda det i det här sammanhanget. För den här är semi-privat. Men det finns alltså ingenting som hindrar att vi gör det. Och följaktligen finns det ingenting som hindrar när vi exekverar koden att jag får just ut värdet 21. Det är det här som innebär att den är semiprivat. Man indikerar med namngivningen att använd inte den här medlemmen i min typ utanför deklarationen av typen. Om vi då tittar på någonting som är väldigt hemligt här i secret i det här fallet då, som är då skapat med let secret i konstruktorfunktionen, så ja, den kan inte se det. Det finns ingenting som heter secret, så därför så kommer det ut undefined. Eftersom det står let mellanslag secret, va? I konstruktorfunktionen, det står inte this dot. Hade det stått this dot, då hade secret blivit publik, och då har den skrivit ut 42 i så fall. Men nu står det lätt där, det kan stå var, det kan stå konst eller någonting sånt här. Men ja, så länge som det inte står this dot så är den alltså privat. Oavsett om det gäller en metod eller en egenskap. Och vad händer då om jag försöker anropa en metod som inte är synlig heller då? Som till exempel get the meaning of life. Ja, i det här fallet så kastas ett undantag. Som säger då, typer, foo, get meaning of life is not a function. Det är visst en funktion, men den är privat. Så vi kommer inte åt den utanför konstruktorfunktionen. Kommer man ifrån språk återigen då, där man är van liksom att hantera publika och privata medlemmar med reserverade ord som private och public, då tycker man att det här är jättestökigt och jättemärkligt. Och gud, ska jag skapa en semiprivat medlem? Nej, jag vill skapa en privat medlem.
även om jag behöver skriva en kilometer kod, lägg det bakom er, nöj med semiprivat. Det är så mycket enklare att skriva ett understreck än en kilometer kod. Sen när jag står här och föreläser nästa år, då kanske jag kommer säga någon annan sak, för det är lite förändringar igång på standarden, men det kommer vi till lite längre fram här också. Men så fort som vi börjar skapa privat data, då måste vi kapsla in det där, för det kanske är som så att det är privata data att vill vi fortfarande ska kommas åt på något sätt utifrån. Jag kanske ska kunna sätta det, jag kanske ska kunna påverka, men jag vill ha kontroll på det så att jag inte kan ge tärningen en värdet 42 eller kilowatts åser, utan det ska bara gå och ge den värdet 1, 2, 3, 4, 5 eller 6. Då kan man jobba med någonting som kallas då getters och setters. Och då tittar vi lite närmare på den här tärningen och nu ska vi göra den semiprivat. Och förutom att göra den semiprivat då, så tar jag och skapar en egenskap som gör att jag kan läsa av värdet som tärningen har, men jag kan inte påverka det. Så det semiprivata i det här fallet, det är ju det att vi skapar oss en egenskap som jag namnger då underscore face value. Det här är bara för att det ska vara extra tydligt som jag skriver på det här viset. Jag hade inte behövt skriva så här överhuvudtaget. Jag har kunnat ta bort den satsen som finns här inuti. Det hade fungerat jättebra all koden då, men det blir extra tydligt. Så jag skapar i alla fall this.underscore face value tilldelas undefined. Jag har inte kastat tärningen än. Jag hade ju självklart också här kunnat kasta tärningen istället inuti här, och hade ju den fått något värde här. Ett slumptal. Men nu valde jag att göra på det här viset. Förutom det här nu då, för den där är ju semiprivat, och semiprivata värden ska vi inte jobba med. De ska vi inte använda oss utanför, va? Så när vi väl instansierar ett objekt här och kastar tärningen, så vill jag ju kunna ta reda på vad visar tärningen då? Och då får jag inte använda den här egenskapen som är semiprivat, som vars namn inleds med ett understreck. Kommer ni ihåg det här proto, underscore, underscore, proto, underscore, underscore? Nu är det två understreck framför proto. Det är dödsstraff på att använda den. Nu råkar man bara illa ut alltså om man använder sig av ett understreck här, va? Men den är semiprivat, den ska inte användas. Så, om jag nu vill komma åt den dess värre, och hur gör jag då? Jo, då får jag ta och skapa mig en getter. Och det är det som jag har gjort här. Utanför konstruktorfunktionen här nu då, så har jag använt mig av någonting som heter define property. Okej, jag kan definiera en egenskap. Och för vem då då? Jo, för die prototype. Så på prototypen vill jag slänga in en egenskap. Och vad ska den här egenskapen heta? Det är inte Kalle, Pelle, Olle eller Lisa eller någonting sånt där, utan jag väljer att kalla den face value. För det enda som den här egenskapen gör, det är att den kapslar in så att den kan returnera vårt semiprivata fältsvärde, underscore face value. Och det get skriver man då, kolon, och sen så en funktion, och så det den gör det att den returnerar det värdet som vår semiprivata egenskap har. Vi har kapslat in en egenskap nu. Vi har gjort det här starkt förenklat tack vare att vi använder oss av en semiprivat här nu då. Ska vi göra det här steget fullt ut så att den verkligen är privat? Okej, då får vi skriva kanske på ett lite annorlunda sätt. Men på det här viset kan man jobba med inkapsling. Och i botten så är det så kapslar vi in då semiprivata egenskaper. Sen kan jag även jobba med set här också. Så jag kan sätta ett värde. Det är ju alldeles utmärkt. Men just i det här fallet så enda sättet som jag vill förändra det här värdet är att anropa roll. Så vad den hette jag. Ja. På det viset så tilldelas ju
i semiprivata fältet underscore face value ett värde mellan 1 och 6. Och jag kan läsa av det där värdet genom att använda mig av egenskapen face value som vi gör här nere, va? Okej. Okay. Man kan göra det här så att den verkligen blir privat och inte semi-privat. Men då får jag definiera min egenskap face value inuti konstruktorfunktionen då. Och den där kommer ju hänga med såklart. Då står det inte prototype längre, utan då är det här objektet som jag knyter den här till. Och tack vare att jag skriver saker och ting här inuti så kommer vi åt det face value som vi har här som är privat, va? Sen dessutom så bara visa här en set-funktion hur jag skulle kunna hantera det här, om jag verkligen vill garantera att den här face value har ett värde mellan 1 och 6. Men det här blir stökigt sätt att skriva saker och ting på. Inget krav på det. Men är ni masochister eller någonting sånt där så kan ni ju faktiskt göra på det här viset. Och sitta och skriva massa kod som ni inte behöver egentligen skriva, men det kanske bär er fruktansvärt emot att inte kapsla in data som ni betraktar som privat, va? Det går att göra JavaScript. Ja, det gör det. Okej då, det går alldeles utmärkt att uttrycka de här sakerna med semi-privata saker med Constructed Prototype. Gäller det samma sak när vi jobbar med en klass då? Ja, det går jättebra när vi vill göra det här med semi-privata saker. Det är bara att följa exakt samma resonemang. Vi namnger helt enkelt vår egenskap med underscore någonting. I det här fallet så står det alltså i konstruktorfunktionen this.underscoreFaceValue. Så samma princip fungerar här. Så som det gjorde i Constructed Prototype. Det är inga skillnad överhuvudtaget. Sen kan man ju faktiskt skapa även en högst privat tärning även med klasssyntaxen. Så, en handling säger mer än ord, va? Gör inte detta. Det går att göra. Då får man jobba med någonting som heter weak map och sådana här saker. Man kan uttrycka det på lite andra sätt än vad jag har valt att göra här. Men, det går att åstadkomma hur som helst. Varför är då inte detta intressant? Jag skulle tro, om man får tro det som är på gång i standarden då, att det här sättet att skriva det på, det behöver vi inte längre göra, utan det kommer bli ett mycket, mycket enklare sätt att skriva det saker och ting på. Ja, det var fel det. Nu ska vi se här, var är vi någonstans? Föreläsningar. Föreläsning 7. Och sen new private field eller private class fields and how to use them. Det här är en artikel som är från i början av juni. Och det som är intressant med den här, alltså så pass intressant så att jag lägger ut en länk till den, trots att det är en massa sponsrat länkar och sånt annan dynga här. Det är att den här har kommit så här långt så att inför nästa standard som kommer, de brukar komma på hösten, så 2019 så har den här kommit så långt som till det tredje steget, alltså till 2019, det här förslaget på ny standard. Och det här förslaget på ny standard förenklar saker och ting beträffande hur man hanterar privata medlemmar. Och i synnerhet i klasser då. Så jag skulle inte bli förvånad om jag står här och läser nästa år, eller föreläser nästa om år. Ja visst, det går jättebra att använda privata medlemmar. Ska bara se om jag hittar det här också. Private class fields. Japp. Då skriver man ett hash framför. Inte ett understreck. Man skriver inte this.understreck det här. Utan då skriver man ett hash framför. Under huven här nu då så skulle jag ju tro att det är någon weak map inblandad. Jag vet inte hur det är implementerat.
Så långt har jag inte grävt ner mig i det. Så då kan man både ha privata egenskaper och extra privata metoder. Dessutom. Och istället för att hålla på att skriva all den här grejen som jag gjorde ett stort rött kryss över, så skriver man bara ett hash. Färdigt. Men det kommer ju hända först, kanske eventuellt 2019. Men språket utvecklas, och det utvecklas väldigt mycket just inom det här området, bara för att JavaScript, jag skulle tro att bakgrunden är i alla fall att Java, att man vill att de som kommer från andra språk ska kunna hitta samma möjligheter på ett enkelt sätt i JavaScript. Eftersom man kan göra allting i JavaScript allaredan. Det är bara att det är krångligt kanske att göra det, och det är fastän så mycket enklare att sätta dit ett hashtecken än att gräva sig ner hur en weak map fungerar till exempel. Vi får väl se, jag vet inte, men den har kommit så pass långt i alla fall så att den är med i tredje vändan av det som kommer in, eller det som är på väg in i standarden. Så visst, det är möjligt idag att skriva eller åstadkomma privata meddelanden i klassyntaxen, men det blir enklare i framtiden. Och det här kommer såklart att påverka även constructor prototype designmönstret också, kan jag tänka mig, på den här fronten. Nog om, ja, det var ju det, hur det här skulle kunna se ut förresten då, den kommande standarden om ett år. Då man skriver bara hash face value där, så fixar färdigt. Men, vi får väl se om det är, om jag behöver uppdatera den där. Jag kanske får ta bort frågetecknet, vem vet. Upprepning av kod. Ja, okej då. Upprepning av kod, ja. Har man väl skrivit kod en gång, då vill man inte skriva den fler gånger, va? Det här lilla exemplet får tjäna som på något sätt en introduktion till det här med att återanvända kod. Men när vi återanvänder kod så brukar jag ofta tala om arv. Och när vi återanvänder kod i JavaScript så pratar man om prototypbaserat arv. Eftersom någonstans där så finns det ju en prototyp. Så ponera här nu då att vi har skrivit en klass i en konstruktorfunktion är det, i en fil som heter person.js. Den här personen, eller personkonstruktor, personkonstruktorn, den innehåller så fruktansvärt mycket kod, 2 stycken satser. Name och age, som definierar de olika egenskaperna som är knuten till en person. Sen dessutom så finns det en metod som hänger på prototypen som heter toString. Och toString, den är lite speciell. Med hjälp av toString så kan man alltid få en textbeskrivning av ett objekt. Och det här är standardnamnet på det. Så det finns alltid en toString. Oavsett vilka, så fort ni skapar ett objekt så finns det ett toString att anropa. Men då krokar vi på och gör vår egen variant av toString här. Och det kallas att på svenska i alla fall att man överskuggar den toString som redan finns i systemet. Som finns i objekt. Eller override på engelska. Överskugga i alla fall. Men där har vi en person i alla fall. Okej. Okay. Sen är jag ju behov då av att skapa en student också då. Nu vet jag ingenting om arv och de möjligheterna som jag har till att utnyttja arv i JavaScript. Så när jag skriver min studenttyp här så, okej, okay, en student har väl ett namn, en student har väl ett ålder. Och sen så, vad ska vi ta då? Ja, befinner sig den här studenten på campus eller på distans? Och då har jag upprepat name och age här. Sen så har den ju en egen implementation av här av toString, jag och sen någonting läser på campusdistans och är, ja, jag har en viss ålder. Men ponera här nu då att det var lite mer än name och age som vi ville stoppa in på studenten. Det var lite mer än name och age som vi ville stoppa in på en person. Det finns ju så mycket mer intressanta data egentligen kanske att lägga på en person.
och på en student. För en student är väl en person, va? Mm. Så egentligen det som man vill göra här, det är ju att vi har ju person som är en klass, kan vi väl kalla det då. Och sen har vi student, och nu ska jag rita någonting som heter UML här. Ni behöver inte bry er om mer än så, utan det heter UML här. Uniform Modeling Language. Alltså, kan man rita det här så kan man prata med vem som helst på jorden som är skolad i UML och objektorienterad programmering. Men det är ju en annan historia, det är en annan kurs också för den delen. Det där ska föreställa ett öppet pil, eller en pilhuvud som inte är fylld, utan tom. Det där ska man läsa ut som att student ärver ifrån person. Så allt det som person kan, kan student. Student är en person. Student is a person. Så är det inte gjort här, va? I det här lilla exemplet, utan i det här lilla exemplet så är det två helt fristående ifrån varandra. Men om jag nu vill liksom att student ska återanvända sig av det som personen redan kan här. Jag vill alltså återkomma det här arvet då. Hur gör jag det? Det går ju att göra såklart alltså. Och vi kan ju återanvända det här. Så, vad är det för något man behöver göra för att återanvända kod, åstadkomma ett arv i JavaScript? Ja, om vi tittar på person här så ja, där behöver jag inte göra någonting. Den ser ut som vilken konstruktorfunktion som helst med vilka prototypbaserade metoder som helst. Däremot så händer det lite andra saker om vi tittar lite närmare på själva student här. För student på något sätt måste man tala om för att okej, kan ju de här sakerna, men jag vill ju använda mig dessutom av de här grejerna som redan finns skrivet. Jag vill inte skriva de här grejerna med name och age igen. Då kan jag åstadkomma ett prototypbaserat arv. Ett arv kort och gott. Och det kan jag göra genom att i konstruktorfunktionen till student allra först placera person.call. Kommer ni ihåg call? Pratade jag om i förra föreläsningen. Med hjälp av call så kan man då anropa en metod och skicka med vilket objekt som ska betraktas som this i metoden som jag anropar. Och det är just precis det som jag gör här. Vilket objekt är det som ska betraktas som this i persons i funktionen som heter person? Jo, det är det här objektet som jag håller på att jobba med nu. Så this här, det blir ju this som står där uppe, va? Samma, de kommer att referera till samma objekt. Sen så överför vi även name och age såklart till våra parametrar där uppe också. Och det som händer då det är att this.name tilldelas name och this.age tilldelas age exekveras. Så det exekveras de där. Så när jag instansierar ett student-objekt här nu då, så kommer konstruktorn, funktionen i person att köras och den koden lägger till egenskaperna till student-objektet. Och vilka egenskaper lägger den till då? Jo, this, eller name och age. Och sen så kan jag fortsätta initiera det här vidare med de egenskaperna som är specifikt för vår student. Som i det här fallet isCampus. isCampus det är ingenting som mitt personobjekt känner till någonting om, utan det är bara studentobjektet som gör. Så det man kan säga här nu då, det är att vi har utökat personobjektet med egenskapen isCampus då. I vår nya typ som heter student. Sen är det två saker till som jag måste ta och göra här då. Och det här har att göra lite med den här bilden som jag började med att säga att den var viktig, va? Alla de här pilarna fram och tillbaka från instanser till objekt till prototype till constructor och lite sådana här grejer. Och för att det här ska funka nu då när man jobbar med arv, då är man tvungen att skriva det här
student.prototype tilldelas objectcreateperson.prototype. Så vi ska ärva prototypen ifrån person i det här fallet. Och sen så har vi då student.prototype.constructor. Det handlar om vilken konstruktorfunktion det vi ska peka ut. Och i och med att vi skriver det vi gör här så skriver vi sönder constructor. Så därför måste vi explicit sätta den till att minsann är den här funktionen här. Och ingen annan som ska vara konstruktorfunktionen. Det är de två sakerna som jag ytterligare är tvungen att göra här. Jag är alltså tvungen att göra tre satser är jag tvungen att skriva in här. En, två, tre. De tre satserna måste jag skriva för att åstadkomma ett arv i JavaScript. Sen det som vi ser här nere, det är ju bara studentens implementation av toString och ingenting annat. Och den överskuggar då den versionen av toString som finns då i person. Och person i sin tur, den implementationen överskuggar den som finns i objekt. För där återfinns toString, ursprunget till den. Men på det här viset så åstadkommer man ett arv när vi har en constructor prototype design mönster. Så det är fullt möjligt att åstadkomma det här alltså i JavaScript. Finns det något krav på att ni ska använda det här då? Till exempel då i examinationsuppgiften? Nej. Finns det inte. Men det gör ju ingenting om ni lyckas klämma in det på ett bra sätt i er lösning. För då visar ni att ni behärskar det här också. Och ni har fått en träning på det. Det svåra är väl inte att skriva de här tre satserna egentligen. Det svåra är snarare att inse att här passar det bra med ett arv. Men det ligger liksom utanför den här kursens scope om jag uttrycker mig så. Ni kommer att läsa kurser som heter objektorienterad analys och design där ni kommer väl att borra ner er lite mer i de här sakerna. Men det går alldeles fullt möjligt att åstadkomma arv. Det viktigaste är att ni ska känna till vad ett arv är, vad det innebär egentligen, inheritance på engelska i de här sammanhangen. Okej, vi ställer ju hela tiden egentligen två stycken designmönster gentemot varandra eller två sätt att uttrycka sig, constructor, prototype och sen har vi class syntax. Hur fungerar det då med arv när vi använder oss med class syntax? Det är mycket, mycket enklare. Vi har vår klass här för vår person och vi har vår klass här för vår student. Och studenten utökar person. Någon som har kodat Java här känner kanske igen extents. Det har man väl lånat därifrån. Eller kanske från något annat språk också. Men extents person där då utökar man personen då. Och sen så är man intresserad av att anropa konstruktorn. Eller konstruktorfunktionen i basklassen som man kallar då person. Person är ju alltså basklass till student. Och här för att anropa den så skriver man super och ingenting annat. Annars är det bara rakt på. Det här är lite enklare sätt att åstadkomma ett arv på. Lite enklare syntax. Man behöver inte skriva så mycket, det är inte så mycket punkter. Man behöver inte hålla koll på vad prototype och sånt där är. Utan man behöver hålla koll på extens och super. That's it. Så det här kan jag tycka bli ett elegantare sätt att uttrycka ett arv på. Men alltså i slutresultatet spelar ingen roll om jag använder constructor prototype eller class syntax. Slutresultatet blir exakt detsamma.
Har det här med i huvud taget? Ja, i examinationsuppgiften så kanske det kan vara som så att man har en spelare och en giv. Två olika objekt. Är en given spelare som kan lite mer? Det får ni själva bestämma när ni sitter och designar er uppgift. Va? Återigen, det finns inget krav på att ni använder er av arv i examinationsuppgiften. Det kanske finns däremot ett krav på att ni kan redogöra för vad ett arv är. Alltså rent teoretiskt, om jag uttrycker mig så. Med andra ord, svara på frågor runt omkring det. Va? Okej då, det här är ju jättekul. Alltså man kan ju alltså ta och skapa en massa objekt av olika typer. Hur tar jag reda på vilken typ ett objekt är av? Jo, då kan jag jobba med instance of den operatorn. Så då skriver man då referensvariablen i det här fallet som vi tittar på nederst här, så står det student 1. Student 1, instance of student. Okej, är den instans av en student? Ja. Så den där ger värdet true tillbaka, för den ger antingen true eller false instance of. Är en student en person också då? Ja, det är den. Om man nu har implementerat det här arvet, va? Ni kommer ihåg. Kort här nu då. P för person. Som S för student ärver ifrån. Så tittar jag på en student så kan jag då säga att en student är en person. Instance of ger med andra ord tillbaka true. Sen har jag då en person som jag har skapat alla överst här då. Och tittar vi på de där två raderna kod istället. Då kan man fråga sig person 1 som refererar till ett person-objekt. Instance of person. True or false? True. För person är ju det, person 1 refererar ju till ett personobjekt då, ett personobjekt. Sen kan jag fråga om person 1 här då är en instance of student då. False. Eftersom en person inte är en student. En student är däremot en person. Men en person är inte en student eftersom personet är från student. Så därför så ska den här ge tillbaka false och ingenting annat va. Okej, när under vilka situationer kan det vara intressant egentligen att använda sig av instance of? Ja, där jag använder det faktiskt oftast, det är samma med felhantering. När man börjar kasta fel av massa olika typer så kanske man vill fånga, eller man fångar ett fel så vill man undersöka här, aha, är det ett fel av den här typen, eller är det ett fel av den här typen, eller är det ett fel av den här typen. Beroende på vad det är för någon fel typ som man får träff på så kanske man ska agera på lite olika sätt. Det är väl oftast det, alltså i catchblock som jag använder mig av instance of. Men det finns säkert andra tillfällen där det är oerhört användbart. Det var bara det jag fick i huvudet nu. För det var det jag satt och kodade i helgen faktiskt. Skriv om en applikation som snokar reda på vad ni håller på med på examinationsuppgifterna. Så är det. Okej, okay. Constructor prototype och class syntax. Sen hade vi det här OLOO också. Går det att åstadkomma någon typ av arv där också? Ja, men då bör man prata istället om länkning. Och så nöjer vi oss med det. Så, ja, det går. Allting går i ettorna och nollornas värld på det ena eller andra sättet. Men det här är ju... Om det var ett kryss över det där med weak map och vad det nu var för någonting konstigt det stod, så sätter vi fast en två stycken röda kryss över det där va. Det här ska ni inte bry er om, alltså jag vill bara visa att det är möjligt att åstadkomma det här. Och så finns det säkert en triljon sätt till. Men vi fokuserar på två stycken olika här nu då. Constructor prototype och class syntax. Det är de som ni kommer ha mest användning av inom den närmsta framtiden i alla fall.
19.19 där och 15.06, 6 minuter över. Jag ska hämta min dotter här alldeles strax och nu måste jag sluta. Tack för idag.